Yeah.
Zegar. Gillar ni spinnenbebisar? Ja! Jag gillar också spinnenbebisar. Ja! Därför har jag skrivit en låt om spinnenbebisar som kryper ner i halsen på er när man sover. Mycket mysigt. Det är 3000 nice. Love that they won't suffer for the next day.
gång. Niklas fyllde år för två veckor sedan. Ja. Han fyllde 23. Ja. Och så tänkte han, ja, vi har gött att spela som födelsedag. Så nu får du spela din låt som du har kommit på alldeles själv. Tack så mycket. Det är sjukt. Okay, you're on.
Nej men. Ja! Tack så mycket. Men, oj, jag vet inte vad man svarar på det där. Du svarar ja, för fan! Ja, för fan! Där, där finns en annan snubbe som är rätt cool också. Han dog för att han brottades med en björn. Nice. Det är sant. Han var full för att han vann för mycket pengar och hade för mycket tid att ödsla sina pengar på. En swimming pool fylld av öl. När vi har skrivit en låt om honom, där legenden om Bartolomeus. We'll be right back.
Niklas, hur gammal blev du? Jag blev så här mycket år. I år. Nej, det är sant. Jag blev 23. Har jag blivit. Och därför... Ska vi ge honom här ett femfaldigt hurra? Ja! Okej. Den här låten handlar inte om det, men den heter Post.